Nej, men det är ett sätt att andas, tänker jag. Det är ett sätt att uttrycka sig och att en ventil och att få syre i själen. Så säger jag det. Idag kommer vi besöka konstnären Anna-Maria Johansson i hennes ateljé som ligger i Vällingby, strax utanför Stockholm. Där hoppas jag i alla fall att vi ska få se en hel del blommor, blad och hennes olika ägg som hon har blivit känd för att måla. Så att häng med! Jag arbetar med akryl, oftast i flera lager, många lager, och struktur vill jag ofta ha i mina tavlor för jag tycker att det är mer djup. Jag använder mycket bibelblad gör jag i en del tavlor, och det är en teknik som jag har kom på själv. Hittade det en dag när jag kände att jag hade en gammal bibel och tänkte att vad gör jag med den här, men jag får ju testa och använda den i mitt måleri. Och sen har jag fastnat lite för det. Mm. Jag använder också ganska mycket sand. Jag kan använda torkade blomfrön. Finns det i flera av mina tavlor. Jag kommer att ha en utställning i Göteborg i slutet av september på Galleri Englesson. Och sedan kommer jag att ha en liten miniutställning på Bättre Konst Showroom i oktober. Trevligt, det ser vi fram emot väldigt mycket.